Hallå, hallå ja, och välkomna till maskhusbil.se med Lasse Bengtsson. Och idag har jag årets fjärde husbilsnytt. Hittar en del spännande saker i veckan nämligen, så tänkte delge er. Jag börjar med den snabbaste husbilen i världen. Ja, här ska du få kolla en lite kort film, så varsågod. This might be the world's fastest and most compact home on wheels. Welcome to my latest invention, the fully livable, solar-powered sports camper car. Okay, this is the main entrance into the cabin. The first thing we see is a kitchen. This is fully operational. We have a kitchen counter mounted on top of a two-drawer cabinet, and the cabinet is mounted on top of hardwood flooring. För mer filmer, gå in på killens YouTube-sida på Solar Camper Car. Det finns en massa häftiga filmer. Och vi går vidare. Många av er, antagligen de flesta, känner till Annika Helgeskog. Husbils Annika. Hon är väldigt populär på YouTube. Hon har en blogg. Hon bor i sin husbil och reser runt i både Sverige och i Europa faktiskt. Häftig kvinna. Hon har nu skrivit en bok faktiskt. En bok om, ja just det, husbilar. Och den ska heta så mycket som... vad ska den heta nu igen? Husbils Annika, största möjliga frihet på fyra hjul. Så det utgick, det ska släppas här nu under sommaren. Och en nyhet, EU och då även Sverige givetvis, också medlemmar i EU, håller på att utreda om vi ska införa digitala körkort. Man har det faktiskt redan i Norge. Alltså man har körkortet i sin mobiltelefon. Som ett komplement, tänker man sig då, till det vanliga körkortet. Så att folk säger att jag glömde körkortet hemma, utan det ska alltid finnas med. Intressant, vi får se vad som händer. Vi blir allt mer digitala här. Och en positiv sak. Det blir ju trångt på ställplatsen i år, eller hur? Svenskarna kommer att åka husbil och husvagn så det är så härliga till. Tyskar och danskar kommer hit, för krona kostar ingenting. Så det är gratis att bo i Sverige nästan. Men där startar en hel del nya ställplatser. Och var? Jo, i mina hemtrakter nästan. Nordvästra Skåne. Höganäs kommun är väldigt positiva till husbilar. De ska öppna inte mindre än 5 stycken ställplatser i Höganäsområdet. De finns redan nu. Banomba, Kakan exempelvis ligger där. Ett väldigt populärt och trevligt ställe. Det finns även ett småbåtssamling i Höganäs. Och ett litet ställe ute i Rögle finns och lite annat. Men nu ska man öppna upp. P-platsen vid Höganäs golfklubb. P-platsen vid Höganäs ABs hamnkontor. Och Dilla. Och vid Margareta Berg en parkeringsplats. Och vid Mölle kapell. Och vid Jonstorpsskolan. Så det är 5 stycken platser. Och just nu har kommunen på att leta efter folk som vill ställa upp och jobba för dem. Kommunen kommer att vilja tillstånd i alla fall. Så redan sommaren hoppas de att de ska vara igång i alla fall med någon sorts light-variant med 5 nya ställplatser. Alltid välkommet, eller säger ni? Och till sist en sorglig nyhet då, i alla fall för oss, mig och frun, Vesna. Vår kära lilla Mimmi, hon lämnade in häromdagen i fredags. Hon var ju sjuk, men de sista 8-10 dagarna blev hon sjukare och sjukare. Kom hem från jobbet i fredags, då låg hon på golvet, var riktigt dålig och låg i sitt egen lilla pink. Det fanns ingenting mer att göra, ringa veterinären. De tittade på henne och sa att nej, tyvärr, hon är för dålig, vi kan inte göra någonting. Så i min frus famn och huvudet i min hand på tvär, där somnade hon in. Det var något av det värsta jag varit med i mitt liv faktiskt. Så är det, husdjur är underbart när de lever. Det är lika jobbigt och hemskt när de går bort. Och nu ska vi ta paus med husdjuren några år framåt för att vi ska ännu mer frihet kunna åka husbil. Vi har redan bokat förresten, vi ska till... Tyskland till påsk. Mer om det i ett annat program. Tack för att ni kollade på Husbilsnytt. Vi ses. Adjö.